en gammal bok jag lånat hittade jag en lapp. Ett recept på en dryck som gav 100% napp. Om tjejerna drack av denna magiska dryck, blev de galna i första bästa och såg med tryck. Kunde knappt ta tillbaka mitt hysteriska flabb. Jag löpte ner i min farbrors labb. Fladdy med sörom, glass och lite kir. Koka upp och rör om och så vips ett elixir. För att kolla effekten lockade till med en kast. Jag konstaterar att den blev som besatt. Hällde upp i en plunta och drog till ett hak. Hittade reda på en brud, helt i min smak. Vid henne stod ett glas med hällde drycken i. Ställde mig bredvid och väntade på magi. Men det blev visst snabbt en hel del knas. Jag upptäckte att det var hennes snubbes glas. Han hade en humpa dumpa dryck. Är som om hon spelar. En humpa dumpa dryck. Den förtrollar dig. En humpa dumpa dryck. Väcker känslorna som vilar. En humpa dumpa dryck. Du kan inte säga nej. Vänta så får smaka på min dryck. Snubben började glå och tänkte, vad är det nu? Plötsligt sa han, tjena, hej, vad heter du? Jag sa, hörru du, tagga ner, backa bort. Ledsen grabben, men du är inte riktigt min sort. Objekt nummer ett gick lite snett. Då fick jag syn på den bästa bruden jag sett. Wow. Tänkte jag när det kollade åt ett annat håll. Några droppar i det glas och blir det rock'n'roll. Men visst jag prång fick ett ruttet slut. Och sula sin drink rätt i min trut. Jag fylldes av kärleksdrill och min mage kittlade till. Jag skrek rätt ut, ta mig, gör vad du vill. Om igen ber hon mig försvinna. Jag bölar, jag älskar dig, lyssna på min kvinna. Hur mycket jag förklarar verkar hon inte förstå. Hon låter mig farbror blås, jag blir tvungen att gå. Är som om hon spelar. En humpa dumpa dryck. Den förtrollar dig. En humpa dumpa dryck. Väcker känslorna som vilar. En humpa dumpa dryck. Du kan inte säga nej. Vänta lite för att smaka på min dryck, tjejer. Hahaha.